så fick jag bland annat en förfrågan från ett boende på Jakobstad, alltså i Jakobstad, där en stor grupp med personer med intellektuell funktionsnedsättning har önskat att det skulle ordnas någon kurs där. Och det här var nu bara ett exempel. Många personer med intellektuell funktionsnedsättning så har också ett stort intresse för att lära sig digitala färdigheter. Och de vill också använda Facebook, datorer, pekplattor, webbtjänster. Ta del av allt som finns på internet. Men de har ofta svårigheter både gällande att använda och förstå informations- och kommunikationsteknik och digitala tjänster. Och att förhålla sig till information på internet på ett kritiskt och ansvarsfullt sätt. Så att vi har de här båda olika typerna av problematik. Och de kurskoncept som jag presenterar idag, så de baserar sig på erfarenheter både från FDUVs verksamhet och behov som FDUV har fått höra om. Och väldigt mycket på erfarenheter från projekt Lättläst IT som pågick vid FDUV 2011-2016. Och inom ramen för det projektet så har vi både utarbetat material, det vill säga böcker, lättlästa böcker, om till exempel om internet och kursinnehåll. Och under det projektet så ordnar vi också jättemycket kurser, både för personer med intellektuell funktionsnedsättning och för dem som handleder dem, det vill säga både handledare, pedagogiska handledare och lärare. Och jag talar av erfarenhet när jag säger att det inte är lätt att hålla kurser för personer med intellektuell funktionsnedsättning om det här. Det krävs både, dels krävs det kunskap om målgruppen, kunskap om IKT och kunskap om hur man förmedlar informationen på rätt sätt. Och nu har vi då fått understöd från Solbergs stiftelse för att vidare utveckla de här kursinnehållen som utvecklades under Lättläst IT-projektets gång. Och många i den här målgruppen så de har bland annat ätande med kommunikation, fysiska svårigheter som kan påverka hur de kan använda pekplatta och dator, till exempel när det gäller att trycka eller svepa med fingret rätt på pekplattan så att den gör det man vill att den ska göra. Att använda musen rätt och så vidare. Kognitiva utmaningar, det tar till exempel längre tid att lära sig någonting. De behöver kanske öva samma sak många gånger om, har svårare att komma ihåg det som de en gång lärt sig och så vidare. Sociala utmaningar, till exempel gällande vad kan man skriva åt andra personer, hur kan man skriva, vad betyder det när andra skriver på ett visst sätt till mig i e-post eller i ett diskussionsforum eller på Facebook. Att skilja mellan sant och falskt, hemskt svårt. Det här är en målgrupp som lätt blir lurade, till exempel av falska mejl, av falska profiler på Facebook eller diskussionsforum och så vidare. Och det finns ett stort behov av kontinuerligt stöd och därför är kurser i närmiljön, alltså till exempel då på arbetsplatser, som pågår en längre tid, jätteviktiga och efterfrågas mycket. Och de här kurskoncepten, så de är då två till antalet. Det första kurskonceptet riktar sig till personer med intellektuell funktionsnedsättning och det andra till dem som fungerar som lärare på kurserna till personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och tanken är att innehållet på den här kurs 1, så att säga, får utformas enligt behov och önskemål beroende på vem som deltar i den här kursen. Material finns att tillgå. Och mycket material
delas ut på kursen för handledare. Men man kan förstås också använda annat, vad som helst beroende på det behovet och önskemålet hos deltagarna, eller göra eget, helt beroende på också på lärarens eget, beroende på hur mycket läraren själv vill göra när det gäller det. Och kurskoncept 2 riktar sig alltså till de som ska hålla kurskoncept 1. Det är det som är tanken. Och på kurskoncept 2 så står lärum för både för allt material och fungerar som lärare. Alltså står på det sättet att lärare, alltså förlåt, lärum. Tanken är att när det gäller kurskoncept 2 så är det personal från FDUV som håller kursen. Alternativt så att vi anlitar utomstående experter. Och, jag har några frågor faktiskt här redan. Ni får gärna som sagt sätta på chatten också ni andra om ni har frågor. Men jag tänker först nu att den här kurskoncept 2 där det gäller att då utbilda de här handledarna, så behöver man, och de handledarna måste ju på något sätt finnas i den region där förstås något arbis eller folkhögskola eller vad det nu kan vara som vill ta och ordna de här kurserna, att det finns någonstans där i närheten. Men behöver handledarna ha något förkunskaper? Behöver de vara väldigt duktiga på IT själva, eller behöver de känna målgruppen väldigt bra? Jag skulle säga att alltså både och är förstås bra, men på den här kursen för handledare så är det innehållet, jag kommer att komma närmare till innehållet här, jag presenterar det där exakta innehållet snart, men tanken är nog att det riktar sig till personer som redan har en viss vana när det gäller IKT, men som kan tänka sig att hålla kurser för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Så den här kursen ska liksom ge information om målgruppen och hur man hur det lönar sig att undervisa den här målgruppen. Men det räcker så att säga med att man har... jag tänkte att det kan ju förstås vara då redan IT-lärare man har anställt som skulle kunna då vara, som skulle kunna vara intresserade av att ta det här, men kan det också vara någon annan lärare som nu är väldigt van med IT? Ja. Det är tanken att dels kan det vara just någon som redan fungerar som IT-lärare på det här arbetar, vad heter det, arbetet, eller sen då någon annan lärare som har någon som har IT-vana och intresse för att undervisa den här målgruppen. Men att naturligtvis är det så att ju mer vana man har, alltså ju mer kunskap man har om den här målgruppen från tidigare, desto bättre är det förstås. Men det är ingenting som på det sättet, så hur ska jag nu säga, det är ingenting som krävs absolut att man har, utan den här kursen ska ge kunskap om den kunskap om målgruppen som man behöver ha för att kunna hålla de här kurserna. Och sen är det förstås så att om det är nytt, om man från tidigare inte bekant med målgruppen, så det viktigaste när man håller de här kurserna sen för personer med intellektuell funktionsnedsättning är det att man lär känna de som är på den kursen, och det gör man så småningom. På det sättet är det liksom, ja, på det sättet är det viktigare den där IKT-vanan från tidigare. Sen tänkte jag, hade några andra frågor ännu som gällde då kanske mera den här målgruppen. För det första, kan man räkna med att de här personerna oftast har egna
liksom paddor eller datorer eller telefoner. Och sen, så det är ena frågan, och den andra frågan är det att kan de ha med sig stödpersoner eller någon sån som kan hjälpa till också under de här liksom kurserna, att om man har det på ett boende till exempel, eller så att där finns andra personer som kan liksom vara med som stöd. Ja, det är två bra frågor, och här skulle jag säga, gällande båda de här frågorna, så skulle jag säga att det är flexibelt hur man vill ordna det. Att antingen kan man, om det är, nu med tanke på din första fråga, så antingen kan man ordna det så att man använder arbetsgivarnas datorer, att man håller det i datorklassen till exempel, eller sen kan man ordna så en sån typs kurs att kom med din egen telefon på kurs och lär dig använda den. Att det kan vara mer utmanande det att man ber deltagarna ta med sina egna telefoner eller egna pekplattor, men ofta så ger de dem kanske ännu mer och bättre verktyg i vardagen. Men där kan det uppstå sådana problem som till exempel att liksom, om man ska använda någonting, man har planerat undervisningen till exempel så att nu ska vi använda en viss sorts app. Och sen visade det sig att plötsligt saknar kursdeltagaren någon lösenord till exempel för att kunna använda den appen. Att sån här måste man ta i beaktande förstås. Och sen när det gäller de här stödpersonerna, så det underlättar hemskt mycket för läraren om de här deltagarna kan man ha med någon stödperson. Antingen just någon vän eller liksom stödperson genom vänverksamhet, någon från personalen eller någon anhörig. Och det här är någonting som man helt enkelt måste ta i beaktande när man planerar den här kursen, när man gör upp det här marknadsföringsmaterialet om kursen. Och där fungerar jag som stöd om vid behov då, när man funderar över de här frågorna. Tack, det var utförliga svar, så du får gärna fortsätta. Det har inte kommit andra frågor ännu. Jag vill bara ännu tillägga att det finns många olika möjligheter och allt är väldigt flexibelt beroende på önskemål både hos er som ordnar de här kurserna och önskemål hos de lärarna som ska hålla det här kurs 1 då. Jag finns, FDUV finns där med och med stöd och råd alltid vid behov nu då när det här kör igång. Den här kurs 1 för personer med intellektuell funktionsnedsättning, så det här grundläggande innehållet, även om det då är möjligt för läraren att utforma den här kursen beroende på vad läraren känner att det här kan jag bäst och det här vill jag göra. Dels på basis av det och dels på basis av då vilka specifika önskemål kursdeltagarna har, de som då har sen anmält sig till kursen och kommit dit. Så är kanske den grundtanken att innehållet skulle tangera trygg användning av internet och digitala verktyg, till exempel pekplattor, telefoner, datorer och så vidare. Och att innehållet också på något sätt skulle beröra netikett, det vill säga hur man använder till exempel internet eller Facebook på ett tryggt och artigt sätt.
Och sen att också den här att det skulle gå som en röd tråd genom det här innehållet, det att det som man lär sig på kursen så fungerar samtidigt som ett stöd i det vardagliga livet. Att det vill säga att om de här personerna använder e-post hemskt mycket i vardagen, så skulle det vara jättefint om de kunde få hjälp på kursen gällande att de här sån här typs, om du får en sån här typs e-post, då falsk e-post, så ska du göra så här, radera e-posten till exempel, eller vad som helst annat som kan dyka upp eller som man märker att det här behövs. Tidtabellen är tänkt att vara oktober till december, och väldigt gärna också så att samma kurs med samma deltagare och lärare fortsätter in på följande år, alltså under vårterminen, men att det skulle starta från och med oktober. Och den får hemskt gärna hållas en gång per vecka och pågå en längre tid, det vill säga hela året då. En möjlighet är också att ordna en sån här kurs i form av läger eller intensivkurs. Det är det som jag själv har gjort då under det här lättläst IT-projektets gång. Jag har ordnat läger och sådana kortare intensivkurser för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Det som är bra med intensivkurserna är det att då har man liksom kanske hela dagen på sig, så att man långsamt kan gå igenom en ny färdighet och kan liksom ha tid för den där stegvis inlärningen. Men sen problemet med de här intensivkurserna är att det är lätt sen så att de lär sig någonting och sen när den tar slut så glömmer de det, när det inte är den här kontinuerliga repetitionen av det här kontinuerliga uppföljningen. Och som jag då tidigare sa, så är tanken att de som fungerar som lärare på de här kurserna, så är de som har gått kurskoncept 2. Och då kommer vi då till den här kurskoncept 2 som riktar sig till handledare. Och här är då innehållet att handleda och stödja, hur man ska handleda och stödja personer med intellektuell funktionsnedsättning att använda IKT. Tala lättläst om IKT och sen mycket information om målgruppen, behov, svårigheter, utmaningar. Den här skulle ordnas som en intensivkurs, det vill säga 2-3 närstudietillfällen. Och som lärare här på den här kursen så skulle personal från FDUV fungera. Och tidtabellen skulle vara att den här kursen skulle ordnas innan de här kurserna för personer med intellektuell funktionsnedsättning kör igång. Så det betyder september, oktober, eventuellt augusti. Och omfattningen är ungefär då 5 studiepoäng. Sån omfattning. Här delar jag nu med er en lite mera detaljerad beskrivning av det här kursinnehållet. Och som ni ser så finns det då de här stora bitarna är dels det här att hur berätta lättläst om IKT som annars är ett väldigt svårt område att berätta lättläst om. Och sen den andra stora biten är då just att handleda personer med funktionsnedsättning och hur man kan tackla de utmaningarna. Och vad allt man måste tänka på som påverkar inlärningen. Och sen då specifikt att undervisa just om IKT för den här målgruppen.
hur det lönar sig att planera undervisningen och hur den material det lönar sig att använda och hur den roll man bör ta som handledare när det gäller den här målgruppen. Och sen ingår det också mycket praktiska övningar. Hade någon fråga? Nej, det var tyvärr en som måste gå på ett möte, men det där, så att okay. Fortsätt bara. Okej, okay, just det. Men ja, jag ska kunna hålla en liten kort paus här och höra mer om ni har några frågor. Ja, ställ gärna frågor. Ni kan också ställa frågor genom att ta med mikrofonen om det är så att ni inte vill skriva i chatten. Okej, okay, men om det inte finns några frågor så går jag vidare till de här praktiska frågorna. När det gäller utrymmen och utrustning är förstås olika beroende på om man vill ordna en sån kurs. Om jag nu tänker på kurs för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Att om man vill ordna en sån kurs där deltagarna tar med sina egna pekplattor, telefoner eller datorer, så då behöver man ju egentligen bara ett klassrum med internet, en fungerande internetuppkoppling. Och förstås då gärna ett klassrum där det är lugnt, behaglig belysning och så vidare. Sån här grundläggande miljö. Grundläggande miljöaspekter. Att grundtanken är att det då skulle ordnas på medborgare eller arbetarinstitut. Det kan finnas den möjligheten att ordna en sån här kurs också på ett boende. Men det är någonting som man då måste diskutera med de här specifika boendena förstås. I vissa fall kan det vara lättare för målgruppen att delta i kurser som ordnas på en bekant plats. Men å andra sidan, ju mer det ordnas sådana kurser på medborgare- och arbetarinstitut, så desto mer bekanta blir de här platserna för målgruppen. Så att kanske det sist och slutligen ändå är bäst att de ordnas på medborgare- och arbetarinstitut. Lärare och kursmaterial, då när det gäller kurs 1 så är det då, skulle det då vara de som har gått kurs 2 och Där finns det möjlighet att få kursmaterial från Lärum, men också att skapa eget kursmaterial. När det gäller de här böckerna så det finns det alltså flera olika lättlästa böcker. De kostar lite, så där måste vi sen då diskutera möjligheterna enligt önskemålen. Och förstås när det gäller den här kurs 2 som riktar sig till handledare, så då står Lärum för allt material. När det gäller marknadsföring och rekrytering av kursdeltagare så hoppas jag att vi ska kunna samarbeta när det gäller det. Förstås när det gäller den här kurserna till personer med intellektuell funktionsnedsättning så finns det då ett kontinuerligt behov, stort behov för de här kurserna och då hoppas vi förstås att den här verksamheten, kursverksamheten också där skulle kunna vara kontinuerlig. Att när det gäller den här kurskoncept 2 som riktar sig till handledare så det är en kurs som skulle kunna ordnas kanske en gång varje år. Beroende på
behovet och efterfrågan. Och, jag hade ännu, kan jag få ta en fråga ännu innan du går vidare? Och det gällde kanske just det här med kostnader och ansvar och så vidare. Så jag tänkte det att det normala är ju att inom fria bildningen när man ordnar kurser så är man tyvärr liksom i behov av att ta någon slags kursavgift. Så nu i det här skedet när vi startar det här projektet och de medisar eller arbisar eller folkhögskolor eller andra inrättningar som vill ta in det här, så när det gäller kursavgiften för deltagarna, är det någonting som kan betalas inom ramen för det här projektet? Och nu pratar jag ju inte om liksom jättestora summor utan ändå relativt få. För jag tänker mig att annars kan det bli svårt för den här gruppen kanske att delta också om det kostar. Ja, men det är bra om den här kursavgiften är så låg som möjligt för att sänka tröskeln för deltagarna att komma på kurs. Men det finns då den möjligheten att FDUV skulle liksom subventionera, stå för subventioneringen av deltagarnas kursavgifter. Att i och med att arbetarna då står för lärarnas löner så skulle FDUV stå för subventionering av kursavgiften. Just det. Mm. Och sen då om det finns de som vill ordna nu en handledarkurs, så hur är det med dem? Blir det också gratis eller ska det kosta någonting? Har ni där någonting? Hur är det inom projektet? Men där skulle det ju nog också vara viktigt att vi skulle kunna subventionera den här deltagaravgiften, kursavgiften. Det där är någonting som vi måste kanske återkomma till beroende på hur många det är som vill ordna de här kurserna. Ja. Det får vi säkert sedan när vi ser intresse och sådär. Så att man bara vet lite att det finns i alla fall en viss absolut möjlighet. Ja. Bra. Ja. När det gäller de centrala orterna så har jag med tanke på de önskemål som har kommit in och med tanke på de medlemmar som FDUV har på olika håll i Svensk Finland listat de här centrala orterna. Att i Österbotten så skulle det då kanske vara främst fråga om Vasa, Karleby, Jakobstad, Nykarleby, Närpes, Kristinestad och i Nyland, Helsingfors, Raseborg, Borgo, Lovisa. I egentliga Finland Pargas, Chimito, eventuellt Åbo och på Åland Mariehamn. Och när det gäller den här kursen för handledare så kanske det skulle vara ändå sist och slutligen bäst att det skulle ordnas en i Helsingfors, en i Vasa och en i Åbo med förhoppningen att de som bor i kringliggande kommuner skulle kunna tänka sig att ta sig i de här platserna. Och i och med att det då ska vara fråga om 2-3 närstudiedagar så är det kanske inte helt omöjligt att kursen för handledare bara ska ordnas på de här platserna. Sen diskuterar vi med Henrika då den här möjligheten till validering och det här gäller då i första hand den här kursen för handledare. Tanken var då att jag skulle delta i den här valideringskursen de som går den här handledarkursen, att de har då gått den kursen. Och de som har gått kursen har det här
Nu försvann åtminstone Karina för mig. Ja, jag ser också att Karina försvann. Jag tänkte, hur eller är det hon frös. Men hur är det med er andra? Är det så att ni... Så jag vet inte om Karina, om du hör nu, så antagligen hör hon inte. Nu är du med. Nu är du med igen. Ja. Du försvann för ja, det ungefär när du berättade att vi skulle vara på alla tre orter och så vidare. Den här handledaren att det skulle vara på tre orter. Så du fick nästa. Ja, sen var du in på valideringen. Du skulle vara med. Ja, okej. Okay. No, men det var egentligen den här valideringen. Jag berättade bara det att vi diskuterade med Henrika kring den här valideringen och planen var den att jag skulle delta i den här valideringskursen med kurskoncept 2 som exempel. Så det betyder att då skulle de som går den här kursen för handledare kunna få studiepoäng, de här 5 studiepoängen för den här kursen. Och de som går den här handledarkursen det här året, så de skulle kunna få i efterhand, skulle de kunna tilldelas de här studiepoängen. Sen när jag då har slutfört den här valideringskursen. Jo. Och sen min sista slide så var bara öppna frågor. Och den öppna frågan diskuterade vi egentligen redan. Det var den här kursavgiften. Ja. Men finns det flera frågor, jag tänker här bland våra deltagare, någonting som ni undrar över? När ni nu har hört Karinas presentation som jag tyckte gav en bra bild av vad det är frågan om och också liksom både det som är utmaningen med de här med sådana här grupper men också det stöd som man kan få om man är intresserad. Det som jag själv tänkte på här ännu Karina var det här att på vilket sätt ska man, om det nu finns av de här som är med eller de som tittar på den här bandade versionen som är intresserade av att börja med sådana här kurser för målgruppen, så undrar jag då, är det via dig som man till exempel då får kontakterna så att man kan kolla upp liksom det regionala behovet eller känner ni redan till det på förhand? Delvis känner vi till, men alltså jag har inga exakta siffror nu att ge, men jag skulle hoppas att de som blir intresserade av att ordna de här kurserna och ha frågor så att ni ringer mig eller mailar mig så kan vi fortsätta diskussionerna därifrån och så kan jag besvara frågor. Men det låter som en bra idé för jag tänker att våra medlemmar har ju inte den här liksom, om man inte har haft kurser för den här målgruppen tidigare så har man ju kanske inte den där kontakten. Så det är ju jättebra att om man kan få det via dig och så kan man sedan diskutera det liksom vidare. Ja, vi har ju våra medlemsföreningar på olika håll i Svensk Finland. Ja. Finns det några andra frågor kring det här? För jag tänker mig att jag tänker, eller har du Marie någonting? Har du någonting som du kommer att tänka på som vi inte har diskuterat här ännu innan vi lite går sen kanske vidare med att hur vi går vidare med det här? Men... Inte som jag har kommit på så här långt åtminstone att just det. Men då tänker jag mig så här att ni som är intresserade, ni som har varit med nu idag eller ni som sen tittar på den här bandade versionen och blir intresserade av att delta i det här, så tänker jag mig att ni skulle kunna meddela Marie Granbacka, marie.granbacka@bildningsalliansen.fi. Att ni är intresserade av att börja med det här. Och så kan vi sedan då ge Karina dina uppgifter. Ja.
uppgifter vidare och man kan diskutera sen liksom så där på tu man hand med Karina kring det här. Och sen får vi liksom se med de här handledarkurserna att finns det några läroinrättningar som är intresserade av att ordna handledarkurser. Om inte så ser jag att i sista hand skulle kunna vara då frågan om att Bildningsalliansen ordnar de här tillfällena liksom i samarbete med FDUV. På till exempel då två orter, kanske Helsingfors och Vasa, för att då liksom få både Österbotten och Nyland, eller liksom södra Finland. Till exempel om det är så att det inte känns som någonting som våra medlemmar vill, men vi uppmuntrar ju dem förstås gärna att ordna då, att vi skulle få i Helsingfors, Åbo och Vasa. Och sen tänker jag med att i och med att den här att vi bandar det här tillfället, så att om ni känner till av era teamlärare, era IT-lärare eller andra lärare som ni har på era läroinrättningar och de kanske skulle kunna vara intresserade av att ordna den här kursen, så är det ju ett bra sätt att introducera det här kurskonceptet genom att visa den här bandningen till dem. Och jag kommer ut med länken till vår YouTube-kanal så fort som Johanni här på Bildningsalliansen har laddat ner det på vår YouTube-kanal. Så det är ju ett sätt att sprida informationen om det här. Har du, Karina, någonting ännu som du tycker att du vill säga här innan vi slutar? Jag vill tacka så mycket för att ni var med och lyssna och jag skulle vilja uppmuntra er att ta kontakt med mig. Det är alltid så hemskt mycket lättare att föra en dialog än på det här sättet en monolog. Mm. Jag berättar hemskt gärna mera. Mm. Ja, tack Karina ska du ha och tack också ni alla andra som har varit med. Och som sagt, vi kommer meddela Marie om ni är intresserade av att vara med. Och vi kommer säkert att gå ut åtminstone till rektorerna och kansliet med information om det här, där det finns länken till den här bandningen, så att också de som inte har varit med idag så har möjlighet att delta. Så jag hoppas att ni tar hand om er själva och varandra i dessa undantagstillståndstider. Och hoppas att vi ses i andra sammanhang här den här tiden som vi mera jobbar på distans. Tack ska ni ha. Hej då. Tack. Hej då. Tack. Tack Karina, vi får återkomma, hör du. Ja. Här sedan när vi har fått kontakt med Serlia. Jag ser att här är många som verkar ändå vara så där intresserade, så vi återkommer med endera Maria eller jag hur vi sen gör. Men... ja, vad bra. Och så kan jag säga när den här bandningen finns på vår YouTube-kanal. Jag kan sätta med dig liksom i den här länken så ser du. Ja. Så. Ja. Ja, vad heter det? Jag hoppas att